God dag allesammans. Idag tänkte jag och Max ta ett spinpass. Hur varmt är det Max? 7 plus? Ja. Är det 7 plus? Ja. 7 plus, relativt vindstilla. Vi glömde givaren till båten, men vi kör på i alla fall. Jag tänkte visa lite min nya lillbåt. Hoppas att den kan leverera idag. Då kör vi. Åh, oj. Jag tycker att det är en blå borre. Flippar den. Vad var det? Flippar den. Jag vill lyfta. Ja. Oj. Det är PB borre kan jag säga det. Snyggt. Det där är PB borre. Lyft upp mot mig. Den är fin. Jävligt fint! Det här är PB borre kan jag säga. Åh jävlar vad snyggt! Bra där brorsan! Ja vad fan! Vad stenarna rycker konstigt! Den är jävligt fin! Grattis! Håll den! Jag håller den. Tummen här. Tummen där? Ja. Den har en antenne. Det är bra Max! Kul! Vad tog den på då? Tog den på... Vad har vi den? Där ligger den. Han tog den på en... liten borre. En liten vestinjig. Det här är kul. Mm. Nya spöt. Yes! Första fisken på spöt. Ja. Börjar starkt. Yes. Ska vi väga och mäta den här då? Ja, det gör vi. Så där ska vi lämna tillbaka den här då. Ditt nya personbästa, 0,51. Var lite kort, men den var riktig. Så jag ser buken på den. Den var hög och fin. Jag ska släppa tillbaka den då. 35 cm var. Då säger vi hej då. Vad gör du? Jag hinner ju inte ens rigga mina grejer. Ja, kastet har du en... efter 35-man. Har du en till? Lyft in den då. Får jag upp den här då? Och nästan att den är ännu värre va? Har du, vi ligger i de här sumparna i hoven så länge. Yes. Jättefin. Här. Nu har vi hittat dem. Ja, ta den här, kroka av den här, slänger ner den i hoven bara. Jag ska lossa på linan, så. Kroppa i den där så länge. Så där, kör vi vidare. Fan, du heter då? Ja. Vi har hittat dem. Ja, så där, nu får jag också kasta. Ska vi se om jag också kan... honom, eller Max tog de som stod här. Tog den djupt eller? Ja, hyfsat. Det är också jättefin. Jävlar! Jättefin borre! Ja. Nej. Den är 34. Lite kortare då. Nej, det är inte omöjligt att ta abborre på över 45 här. Då. Jag har ju tagit några stycken på... runt 43-44. Du kör ganska tung skalla på det, den var 14 gram. Det kanske kommer ner på botten snabbare. Oj, var det fisken? Här. Jag bara håller den i munnen. Kan hålla det hårt i munnen. Jag får ett tag i hjärnan. Ta min mackpås. Egentligen ska man alltid ta. Ja, nu var jag på honom. Ja. Här är lite...
här är nog största idag. Fan, fina de är. Vi tar mackan. Ska vi se vilken annan är. Åh, jävla. Den var fin. Där ja. Här snackar vi borre. Här snackar vi perch. Så där. Det är de här. Var vi en på 800 gram lite drygt. 40 centimeter. Fin fisk. Jättefin. Ska vi sumpa den här så länge så att vi väntar lite på den. Kör på. Sådär. Vad vi gör är att vi har letat lungvatten, bakvatten. Och det verkar vara det som fungerar idag. Och nu har vi hittat, vi testade både gädda och abborre idag. Nu hittar vi, vi har faktiskt hittat lite abborre här. Vi kör nog på. Lite dum position vi ställde oss i nu. Men det är bättre att vi står kvar här än att hålla på att bränna med elmotorn ifrån och kasta tillbaka. Hård botten. Jävla viktigt alltså. Där var hugg. Mothugg där då. Men det var ju precis när jag släppte lina. Ja. Vi måste däremot glida ut lite mer mot. Jag sätter på lägsta. Ja. Åh nej, där hade jag monsterhugg. Jävla bröst kaka till i spöt. Helvete. Du kan bara... Nu har jag... Nej! Släppte. Åh, oh, där! Nej, ser du? Jävlar vilken stor! Jävlar vad stor den är! Helvete vad stor den är! Där var kilo. De är här under. Jag såg den hög.
jävlar vad stor den där. Där var kilot, garanterat. Jävlar, det där var kilo. Där. Den är lite mindre. Fan. Fina borrar. Jag tänkte precis fila på vaggen. Va? Ska vi ha det? Ja, men vi kan, du kan låta dem ligga där lite. De ligger bra där. Fan, det var en stor jäkel. Vad sjukt alltså att de är. Nu står det ganska bra här. Stänger av elmotorn. Ja, nu. Nu, Mats. Nu, nej, det är en liten jädda. Jävlar vad den högg. Jävlar vad den högg. Helvete vilket hugg. Sådär. Där. Ska jag få gå tillbaka den här? Tidningen. Bästa idag hittills. Vi hade en betydligt mycket större på två gånger. Ska vi gå tillbaka. Hej då polen. Fina.